Oh, this boost takes off. Boost on me, I need it. Come on, smoke again, I have a custom. I need a boost. Guys, please. Man. Oh! Very okay, I'm coming to Dokon. I'm coming to Dokon. And that B, hello, well. Oh, I missed it, and under Dokon! Under! Wow, we're not serving us. God damn. Last game mid. And under boost. Killing! Kill him! Kill him! Fuskare, får vi se? Vad gör han? Någon som brann uns. Kan inte vi dra en galen A? Back. Jag ska ju på entry på nu, sen kan vi gå sen. Man får läcka nu va? Nej, jag tröttar ju. Jag droppar bomben här i main. Den där, haha, gärna smoke, jag är bäst. Du är en häst. En sight till NBK. Jag. Vad är NBK? Bredvid där. Det sa jag tryck för en gång. Jag är en jävla Einstein. Han är inte NBK. Smoke. Oh, han är sight. En sight. Nej, han är korta. Jag plantar mot A-main. Au! Var det vi som la den här smoken förresten? Ja, jag flaxar. You used to call me. Ja, bra. Tänk dem med satt i smoke. Nice. Easy peasy, lemon squeezy, kiss. The longest reigning iHeartU.com king of the hill. Oj. Ta en bra sida, älskar den sidan, kan du rekommendera till mig? Kan du rekommendera? Skulle du kunna rekommendera den här sidan? Jag får inte säga länken. Ja, nu rekommenderar jag den. Tack. Jag har hört allt om den här sidan, kan du rekommendera den? Jag säger rinse and repeat alltså. Rinse and repeat. Jag säger shut! Oj! NBK! Död vänster. Han är kvar nu. Vi är en B och plantar bomben. Jag är på väg.